Johan Falk heter jag, matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Ett skitsmart knep för att omvandla till SI-enheter är det här. När du har någonting, säg 680 gram per kubikcentimeter, det ska bli SI-enheter. Ta de här enheterna som ingår och skriv upp här. 1 gram, ingen SI-enhet. Vi vill ha det som kilogram. Och så får man fundera, 1 gram är hur många kilogram då? Säg 0,001 kommer man fram till så småningom, en tusendel. Och efter ett tag så tycker man att det är mycket skönare att skriva 10 på minus 3. Och då slipper man skriva så många siffror. Så kollar vi nästa enhet, en kubikcentimeter, ingen SI-enhet. Vad är S-enheten? Det är en kubikmeter. Hur många kubikmeter är en kubikcentimeter? Och då kanske man vill vända på det. Hur många kubikcentimeter går på en kubikmeter? En miljon kommer man fram till så småningom. 100 centimeter på en meter, tar du upp på 3 så får du en miljon. Så en kubikcentimeter är en miljondels kubikmeter. Då tänker jag skriva som 10 på minus 6. All right. Nu behöver jag röd penna. När man har gjort det här, då har du det som behövs för att gå till SI-enheter. Och det tycker vi om, så vi sätter ett hjärta runt det här. Så. Det här nu är samma sak som vi tar svart. 680. Istället för gram så skriver jag 10 på minus 3 kilogram. Här har jag skrivit gram, bara angivit SI-enheter. Per kubikcentimeter, per 10 på minus 6 kubikmeter. Här har jag skrivit kubikcentimeter, men i SI-enheter. Och det här blir en liten grej vi kan räkna ut och göra snyggare. Det här är 680 gånger 10 på minus 3 delat med 10 på minus 6 kilogram per kubikmeter. Och vad blir det då? Ja, men säg... Ja, det här kommer 10 på 1 plus 3. 680 gånger 10 på 1 3 kilogram per kubikmeter. Och så kan du välja själv hur du vill svara det här. Jag väljer 6,8 gånger 10 på 1 5 kilogram per kubikmeter. Vad är hemligheten här? Ta enheterna, uttryck dem som S-enheter och kör därifrån. Sätt in det här sen så är du klar. Och det fungerar även med helknasiga enheter. Skulle du ha kubikfot så kan du skriva upp en kubikfot är lika med så här många kubikmeter. Stoppa in det och kör. Fungerar bra. Fungerar alltid fram tills att du blir pensionär och ännu längre. Hej då!